Herr talman, som alla i den här salen naturligtvis är fullt medvetna om, så har de senaste månaderna även ur ett strikt inrikespolitiskt perspektiv varit väldigt dramatiska. Valresultatet i september var väldigt tydligt. Sverigedemokraterna blev valets enda egentliga vinnare. Alla andra partier stod i praktiken still eller gick bakåt. Det enda som hade hänt sedan 2010 var att betydligt fler väljare ville se ett större inflytande för Sverigedemokraternas politik. Inget av de gamla blocken lyckades få egen majoritet och man lyckades heller inte komma överens över blockgränserna kring vilken politik som skulle föras. Samtidigt stod Sverigedemokraterna med utsträckta händer och sa att vi var beredda till kompromisser, till förhandlingar. Det enda ultimativa kravet vi ställde var att den blivande regeringen inte skulle tillåta att västvärldens mest extrema invandringspolitik skulle bli ännu mer extrem när vi inte vet hur vi ska hantera de integrationsproblem som har uppstått i spåren. Inget av blocken valde att ens överväga vårt modesta krav och inget av blocken var beredda att ens föra förutsättningslösa samtal med Sveriges tredje största parti. De övriga partierna, deras strävan efter att i strid med all rimlighet och allt sunt förnuft fortsätta att öka invandringen från redan historiskt höga nivåer, det visade sig vara överordnat alla andra sakfrågor och alla löften man hade givit sina väljare. Och så kallar man oss för ett enfrågeparti. Herr talman, Sverige har nu en borgerlighet som har lämnat walkover, som har svikit sina väljare och som i grunden har övergivit sin roll som opposition. Trots att det finns en klar icke-socialistisk majoritet i riksdagen så valde man att släppa fram en socialistisk statsminister och en rödgrön regering. Trots att man precis har fått igenom sitt eget budgetförslag så har man nu gett Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet helt fria händer att under de kommande åren få igenom precis vilken budget man vill. Alldeles oavsett vilka galenskaper den innehåller. För att travestera den gode Winston Churchill så skulle man kunna säga att aldrig förr har så många borgerliga väljare haft så få företrädare att tacka för så lite. För demokratins, Sveriges och det svenska folkets del så beklagar jag djupt den här utvecklingen. Men för Sverigedemokraternas del så välkomnar jag den utmaning som det innebär att under de kommande åren vara riksdagens enda riktiga oppositionsparti. Och jag skulle bli förvånad om Jimmie Åkesson inte får hålla sitt anförande före Anna Kinberg Batras efterträdare vid den första partiledardebatten efter valet 2018. Herr talman, Sverige har nu en regering som kallar sig för en samarbetsregering. Men som endast representerar 38% av befolkningen. En regering som under sin tid vid makten har gjort sig bemärkt genom att presentera illa beredda förslag som man tvingas dra tillbaka. Genom att ignorera beslut som har fattats av riksdagsmajoritet. Genom att dra på sig tung kritik från det finanspolitiska rådet för att man har lagt fram förslag som bryter mot det finanspolitiska ramverket och genom historiskt låga förtroendesiffror. Ytterst ansvarig för det här är Stefan Löfven. En statsminister som hyllat det terroristanknutna och våldsutövande Fatahpartiet i Palestina men som vägrar att samtala med Sveriges tredje största parti eftersom vi vill ha ungefär samma invandringspolitik som den som förs i våra grannländer. En statsminister som lovade att avgå om hans budgetförslag föll, men som ändå satt kvar, utlyste extraval och meddelade att han tänkte gå till val på innehållet i den nedröstade budgetpropositionen. En statsminister som veckan därpå meddelade att innehållet i den nedröstade budgetpropositionen var överspelat och att man tänkte gå till val på en annan politik. En statsminister som till dags dato inte har lyckats samla majoritet bakom sakinnehållet i sin politik och som istället har lanserat en teknisk maktkartell syftandes till att i skarp kontrast med demokratins grundtankar ge en minoritet ökad makt över majoriteten och till att bakbinda handlingsfriheten hos riksdagsledamöterna i 6 riksdagspartier för 2 mandatperioder framöver. En statsminister som inte vågade stå för sitt agerande inför väljarna utan istället ställde in det extraval som han hade utlovat. Med tanke på allt det här som jag precis har sagt och med tanke på det hårda tonläget som har varit i debatten de senaste månaderna så kanske det förvånar några att jag faktiskt tillhör den skara som gillar Stefan Löfven. Jag tror att Stefan Löfven är en sympatisk person som i grunden har goda intentioner men som bara har misstagit sig om en hel del olika saker. Men som statsminister för Sverige så har Stefan Löfven inte lyckats vinna mitt förtroende. Det ledarskap som vi har sett under de senaste månaderna är inte det ledarskap som Sverige behöver för att kunna klara av de utmaningar som vårt land står inför. Inför de kommande åren. Mot bakgrund av vad jag tidigare anförde och i enlighet med det 13 kapitlet 4 § i regeringsformen
yrkar jag härmed och hela den sverigedemokratiska riksdagsgruppens vägnar att riksdagen ska förklara att statsminister Stefan Löfven inte längre åtnjuter riksdagens förtroende. Tack för ordet.